Kommer du ihåg? Vi knackade på dörren hemma hos er på julafton. Pappa. Kissy. Nej. Jo. Vi ser inte. Jaså. Då så. Jaha. Ja, vi gjorde så här på andra sättet ju. Jag gjorde så. Jag gjorde så här, så. Ja, Jag klarar det. Jag tänker mig lite varm i koppen. Vad var koppen? Vad sa vi? Nu funkar det inte mer. Nej. Det är bra. Ja. Den blir snygg. Ja. Oj, fina grejer nu. Åh, shit, knä. Wow! Lite på marken. Då är det svart. Har ni lärt er det i skolan? Det borde du ha lärt dig. Gian! Ser du? Nu, jag gör gummiband. Oj! Jag gör det så snabbt. En liten, ser du det? Ja.